Men vet ni vad vi gör innan vi börjar nästa låt? Innan vi börjar nästa låt. Tycker jag vi kan ta en liten skål, tycker jag. I love you. Anna, du ryker ingenting idag. Kan jag tänka mig. Ta den. Inte hela. Det är som vanligt, Roger. Din fru, hon vill dricka hela. Har vi kul då? Här kommer gärna barnnummer.